Gustav, jag åker hem. Vi får som du vill, Gustav. Jag skiter i allt. Vi kommer inte hitta på en massa sån jävla skitsnack. Det är jävligt fitt i stil, mannen. Att vi ska behöva kräva sådana här grejer för att få mig åka hem. Är det det du vill? Absolut. Jo, men hur fan kan du säga så, gubben? Ärligt talat, på riktigt alltså. Fan. Det finns en gräns, gubben. Vad fan, ärligt talat. Ja, exakt. Ja, gud. När han sa att han skulle dra, jag bara, herregud, fan vad skönt. En person mindre som är ett problem här. En person mindre som går runt och snackar skit och försöker starta grejer. Så jag kände bara glädje. Jag bara, fan vad skönt. Jag fick en hem nu, jag kollar inte mer. Ska vi behöva gå så jävla långt? Det är fan, det är jävligt fittigt alltså. Jävligt taskig stil. Sov på den saken. Du vet vad det är.